nu. Ja, då fortsätter vi. Recensionerna av vårens nyheter från GB. Det är dags för den jag har varit mest nyfiken på. Det är Ben & Jerry. Peanut butter cookie dough på pinne. Ja, du såg ju hur jag såg ut första tuggan. Du såg överlycklig ut. Den är mycket bra, mycket god. Överdraget, mörk choklad med något slags crispy. Sen är det vaniljglass med jordnötskräm. Får lite vibbar av Snickers. Jag är stort fan av Snickers. Så det här är... Gillar man Snickers då kommer man gilla den här glassen, det lovar jag. Jag har inte så mycket att säga. Den är riktigt, riktigt god. 9,5 tror jag av 10. Oj, det är bäst i test hittills. Jag är ju som sagt svag för mycket choklad. Så det är väl enda jag hade kunnat önska mig ännu mera choklad. Men ja, 9 av 10. 9,5 av 10. Ja. God. Ett bra betyg för den. Och jag kan ju säga att jag håller med. Jag tog ett bite, eller det var två, för att den var så god. Och den var otroligt god. Nu håller jag hårt i den här. Det är bäst. Kanon!